där och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal, till min lilla del av internet. Eller ja, en av dem i alla fall. Idag är det faktiskt dags att ha en liten vlogg. Det är så här att Gretas, denna ikoniska gayklubb, firar 25 år i år. Och jag ska dit. Det är ju även så att jag firar 10 år som drag. Och jag började på Gretas. Jag började faktiskt på Gretas. Så jag tycker att, ja, vi drar dit i full glam. Ikväll ska jag faktiskt bara mingla. Vi ska presentera själva akten som ska uppträda på Gretas. Och det är ingen annan än Sahara. Från Mello, minsann. Så vi ska snacka lite med henne sen också. Och så pratar vi lite med Daniel. Men först så ska vi sminka oss och det ska vi göra hemma hos Daniel. Så vi drar dit nu. Men innan vi drar upp till Daniel så skulle jag bli så otroligt glad om ni ville trycka på subscribe-knappen. Tryck på den lilla dingeliding-klockan, ge en tumme upp, kanske skriv en kommentar, lämna en fråga. Allt det här hjälper mig jättemycket här på YouTube och det kostar er absolut ingenting. Välkomna tillbaka, nu kör vi! Så där, då är vi här. Vi är inte hemma hos Daniel, fast man skulle nästan kunna tro det. Men vi är faktiskt i vårt älskade förråd. Och ni ser den här galna mannen som pippar. Tittar upp bakom mig. Det är ju Daniel, han är inte riktigt lika lång som mig som vi vet. Så han får hoppa lite för att vara med. Pick me! Pick me! Pick me! Vi ska försöka hitta någonting att ha på oss ikväll på Gretas. På 25-årsjubileet som jag redan har berättat om. Det känns som att det kan bli något glittrigt. Ja, men jag det är så svårt att välja. Det är ju det. Det finns ju en del. Jag har fått nya skor som jag gillar. Ah, vill du ha dem? Jag vet inte. Jag känner att jag har ingenting i den här paletten som går ihop. Du har inget i gult och rosa. Nej, jag vet inte det. Ja, vi ska väl försöka hitta något här. Mm. Och så ses vi snart. Ja. Så, då är det dags för oss att ändra ansikte. Alltså, mikrofonen såklart. Har vi något bättre ljus kanske? Ja, titta. Tada! Underbart. Då är det dags för oss att ändra utseende. Som så många gånger förr. Det är dags för våran hägring. Hägringen. Jag ska ta reda på deras verkliga avsikter med hjälp av min hägring. Nu kör vi. Don't. Are you feeling it? Yes. Ah. Oh. Oh. Ogre queen. Ogre queen. Ogre. Drottning troll. Drottning troll. Vad bra att du gör en översättning så alla förstår. Så ni ja. Mm. Blend. Nu ser man ut som en krigsmålning, men det är naturligt. Snart är vi där. Det ska bara blend. Blanda. Alltså jag vet inte vad ni säger, men jag säger att Sara behöver fixa sin eyeliner. Hallå, kameran på mig nu. Mm. Hi. I've been working so hard, my lipstick is gone. I don't know what happened. Yes. Så, nu är mitt smink på plats i alla fall. Och nu sitter faktiskt Sara och sminkar sig. Eller Sara, eller Sahara. Vi får väl se vad hon heter idag helt enkelt. Hon står i alla fall för underhållningen på scenen på Gretas ikväll. Och jag tänkte vi skulle fråga henne lite frågor. Mm. Oh god, okej, det var bara du. Tack. Hello darling. Hello. Hur är läget? Det är fint. Känner du dig taggad för ikväll? Ja, mycket. Du var ju med i Melodifestivalen 2016. Du hade en låt som hette Kizunguzungu. Ah, alla kan ju den låten, herregud. Den spelas ju fortfarande överallt. A banger, som man säger. Kommer du köra den ikväll? Ja, såklart. Men hör du, vad har du gjort sen dess? Vad gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig? Vad är det för länge sedan? Vi sågs. Jag skriver mest låtar. Du är låtskrivare? Andra artister. Går det bra då? Mm.
Mm. Det ska jag säga, verkligen. Ja. Senaste släppet var med ett metalband som heter Sion Kicks, som är svincoola. Finns ut överallt. Ja. Videon kom igår. Gud vad roligt, jag kan ju länka den här nedanför, ja, så kan ni kika på den här på YouTube. Men vet du vad? Mm. Du och jag skriver ju också en del låtar tillsammans. Ja, vi gör ju det. Ja, tror du att det kommer släppas något framtiden? Ja, men det är väl helt självklart. Eller hur? Så det borde ni vänta på med spänning. Ja! Ja! Nu tycker jag att vi drar till Greta snart. Eller vi sminkar oss lite till. Ja, jag behöver fixa lite min liner. All right, okej. Okay. Du fixar det och så fixar jag typ lite kläder på mig själv så drar vi sen. Jag har ätit pannkakor! Ja, du fick hon lite uppmärksamhet också. Älskar din t-shirt. It's a Versace. It's a Versace. It's pronounced Versace. Ah! Yes! Där har vi den. Showgirls, honey! You don't know me! Om ni inte har sett Showgirls, vem är du ens om du inte har sett Showgirls? Sista minuten fix. Fix och tricks. Dangerously close to the danger zone. In the danger zone. Men gud, när vi är här igen, Bebban. Var är vi? In the Gretchen. We're in Gretchen. I Gretchen. Här har vi då det nedre subsystemet. Ja, härligt. Hey. Så! Hej, nu är vi här på Gretas. Där allt började. Jajamän, för 10 år sedan för min del. 11 år sedan för min del. Jajamän. Men vi är inte här själva, varför är vi här? Vi har någon här. Hello. Där är hon. Fram, ta plats. Ta plats. Når du? Ni! Ska vi gå ut då? Ja, men vi går ut. Men alltså, vilken magisk kväll. På riktigt. Våran bystiga bästis Candy Cane svängde förbi med bilen och hämtade oss på Gretas. Och så blev det faktiskt drive-thru på vägen hem. Jag menar, kan det bli bättre än så? Jag älskar att jag satt i förra avsnittet och sa att jag jobbar ju inte så mycket nattklubb längre. Nu jobbar inte jag på krogen så mycket längre. Men det gjorde jag ju uppenbarligen ikväll och kanske nästa vecka också. Och här är vi nu, klockan är 04 på morgonen och det är dags för mig att gå och sova. Ställ jättegärna frågor här nere i kommentarerna eller på min TikTok eller på min Instagram. Idag hoppar vi över frågor för som sagt klockan är 04 och jag måste gå och lägga mig för jag ska upp imorgon. Eller jag ska upp snart snarare. Men jag lovar att jag kommer att svara på frågorna framöver. Glöm inte att trycka på subscribe-knappen. Tryck på dingledingklockan. Ge mig en tumme upp. Ställ frågor. Lämna kommentarer. Så ses vi snart. Puss och kram på er. Kom igen nu. Kolla på en till av mina filmer. Jag vet att du vill.